Det här är snabbspåret för nyanlända samhällsvetare som är en uppdragsutbildning på uppdrag av Arbetsförmedlingen. Våran kurs som är då i offentlig förvaltning så har vi både teori och traditionella föreläsningar och seminarier. Och sen också sticker vi in lite mer praktiska moment som ett studiebesök eller besök av Britta här idag och berätta om hur det är att arbeta i staten. Så det är lite olika saker för att levandegöra den här utbildningen också. Deltagarna är väldigt blandade, ska jag säga. Så att det är allt ifrån människor som har varit i Sverige väldigt kort tid, kanske bara ett eller ett par år. Sen finns det de som har funnits lite längre i Sverige och kanske till och med arbetat lite. Så att det är blandat, men det som förenar är att alla har någon typ av samhällsvetenskaplig högre utbildning. Så att man är akademiker och att det här är ett sätt att försöka komma in på den svenska arbetsmarknaden. Ja, hej, mitt namn är Fariden, jag kommer från Afghanistan och jag har studerat public politik förvaltning. Och jag går med den här utbildningen för att jag vill höja min kompetens och jag vill lära känna mer svenska förvaltning och för att kunna jobba i någon sorts myndighet i framtiden. Hej, jag heter Evdoxa Chaose, jag är utbildad psykolog. Jag har kommit hit för att utbilda vidare och forska inom samhällsfrågor. Jag följer den här utbildningen därför att det gäller förvaltningsstudier och att lära sig lite mer offentliga språket. Och att jobba inom juridisk område och myndigheter. Så jag skulle jättegärna jobba som utredare eller socialsekreterare. Ja, därför är det intressant på samhällsfrågor. Det man märker på den här utbildningen är att studenterna är nästan som svampar som suger åt sig all kunskap och verkligen vill och har en stark motivation. Att de vill göra det som kan för att bli så kallat anställningsbara och få ett arbete. Utifrån att man också har en kvalificerad utbildning. Så det är oerhört stimulerande att undervisa också på snabbspåret. För att studenterna är motiverade och har en sån vilja till också att komma in i det svenska samhället för att få ett jobb. Här idag så har jag mött en grupp oerhört kompetenta människor. Vi som nation har all anledning att ta hand om den kompetens som finns hos de här individerna och hos andra nyanlända i Sverige. Jag är jättestolt och glad över de snabbspår och de beredskapsjobb och de insatser som vi från fackförbundet ST har bidragit med i våra kontakter med Arbetsförmedlingen och i våra kontakter med de svenska politikerna. Att det finns moderna beredskapsjobb i staten, det är något som vi har slagits för. Och att snabbspåren har blivit verklighet också för samhällsvetare, det har vi också bidragit till. Jag hoppas innerligt att vi tillsammans i Sverige klarar av att se den kompetensen och erbjuda dessa människor och deras kamrater en plats på den svenska arbetsmarknaden. Det behöver vi.